Ja, kära vänner. Då är det dags. Då är det dags för en ny vecka. Det blir en händelserik vecka. Till skillnad från alla andra veckor. Faktiskt. Den här kommer bli mer händelserik. Idag börjar en rättegång mot Ghislaine Maxwell. Det är speciellt. Det gillar inte den djupa staten. Nu kommer det segla in massor med mystiska virusvarianter. Ja, det finns folk som tror på det där fortfarande. Vi lägger de virologiska aspekterna åt sidan så länge. Det blir bäst så. Helt jävla säkert. Som sagt, nya veckor, de börjar med måndagar. Och på måndagar, ja då, då är det dags för måndagsmys. Ja, vi ska tacka er för den förra veckan och den lilla föreläsningsturné vi hade till Stockholm. Fantastiskt, vilken uppslutning. Vilket publikt engagemang. Otroligt. Det är lite på G skulle man kunna säga det här. Som alla som har varit och tittat på föreläsningarna förstår så den här katten stoppas inte in i någon liten låda inte. Nej, den här vuxit sig lite för rejäl och den låter också. Alltså, det är ingen svensk tiger, det är mer en tiger bara. Det har för övrigt varit lite ovanligt med svenska tigrar genom år. Mera svenskar som tiger kanske i så fall har det varit ganska vanligt med. Och det här kolonialväldes förtrycket som den svenska befolkningen har levt under väldigt lång tid. Ja, vi måste ställa oss upp för första gången i vår historia. Vi har aldrig haft någon demokrati, vi har aldrig haft något medbestämmande, vi har inte haft någonting. Vi har bara haft en slags kolonialväldes förtryck. Förlagen till vad som har implementerats med olika metoder runt om på planeten. Sveriges koloni heter inte Indien, den heter Norrland, skrev man i Expressen 2016. 2016 så var stacklet påtaget ordentligt också. Redan då. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni akar på telegramtjänsten. Det här går, som ni själva märker, otroligt bra. Och ja, vad ska man säga? Det är ju inte så att konkurrensen är mördande heller tyvärr. I det här, det hade ju varit bra om fler ägnas åt samma sak som vi gör kanske. Men av olika anledningar så är de inte så intresserade av det just. De är inte intresserade av en upplyst och medveten befolkning som främsta målsättning. Av någon anledning så är det tyvärr så. Och det måste vi se till att det blir ändring på. Det är vår uppgift. Vi kommer inte undan det här. Någon måste göra det här arbetet. Och exemplet med, som jag en gång drog och tänkte jag överdrev så ända in i helvete när jag sa 20 spänn liter diesel. Det har kommit på skam lite grann. Men vi kanske ska säga 100 spänn kilowattimmen då. Så kanske det biter lite bättre och kaffet är ju redan på G. Det har vi suttit och tjatat om en stund också, va? Så att det, ja, och så får vi nog förbjuda snuset också i så fall, va? Ja, ni har ju hört mig orera om det där rätt många gånger nu och ja, vad är egentligen att säga? Det måste gå den här vägen. Vi har inget val. Det måste bita. Det måste skapas ett visst lidande för att människor ska aktiveras. För att de ska sluta tänka främst på sig själva. Man får någonstans fatta ett beslut. Antingen vill man ha ett samhälle eller också vill man inte det. Och vill man inte det, då får man försöka klara sig på sin egen hand och se om sitt eget hus. Eller som svensken plägar säga, sköt dig själv och skit i andra. Och
tro att det ska bli något samhälle av det. Det måste till och med en svensk snart kunna räkna ut att det kommer inte bli särskilt lyckat faktiskt. Och precis som Torsten Åtin sa, den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Tänk att han visste det redan då, det var väl konstigt. Det är hållagsbusiness. Maxwell-rättegången handlar om hållagsbusiness. Naturligtvis så är den bakom lyckta dörrar. Och vi och fasa dessutom. James Comeys dotter är den mest framträdande åklagaren också här. Antichrist. Jävlar också den djupa staten och kontrollen. Eller något. Inte något utan N-O-T. Ja. Tänk att de inte kunde räkna ut det. Eller så kunde de ju göra det faktiskt. Ja, ja, vi får se. Vi får se. Och den här Comey, han undersökte sån här dörr hemma. Han gjorde väl det. Att Durham inte skulle se de här sambanden kanske. Nej. Ja, vi får se helt enkelt. Vi får se. Ja, AFS är ju en sån här liten parameter i de här sammanhangen som många sätter någon form av tilltro till då. Och jag vet inte exakt alltså. Det kommer nu med Expressen då angående finansiering. Det här med att AFS lånar ut miljoner till Bulletin och vår gamle vän Tino Sanandaji då. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju kanske inte en av de moralfilosofiskt mest framträdande individerna på den här planeten skulle vi kunna säga. Så har vi ju kanske inte sagt för stygga saker i alla fall. Men ja, Kasselstrand, han säger att han tycker det är bra grejer som Investor har gjort. Är det bra grejer som Investor har gjort? Är inte Investors verksamhet just den grund som utgör anledningen till att vi befinner oss där vi är nu? Förutom vår egen del i den så att säga, ekvationen att vi har underlåtit att uppmärksamma det här i en tillräcklig omfattning för att sätta stopp för det. Ja, det är lite som det ser ut. Och ni som har följt de här föreläsningarna nu och den här är under redigering nu och kommer snart upp kan ju konstatera det att det är ju lite föga trovärdigt att alla de här människorna med de efternamnen och de strukturerna de har verkat inom ramen för och skapat inte har planerat någonting av det här överhuvudtaget, utan det har helt enkelt bara blivit så tillkommit på något vis av en konstig slump. Man kan naturligtvis tro det, men man ska också tänka då på att tur det är faktiskt när omständigheter kommer till förberedelse, och det kan inte vara någonting annat heller. Och otur är följaktligen när omständigheter kommer till den som inte är förberedd. Så informationsförsteget är inte riktigt betydelselöst i det här. Det är det inte. Det är ganska viktigt faktiskt. Expressen har alltså sökt den här Yvonne Lindholm och Tino Sanandaji med en rad frågor om varför Bulletin finansieras med hjälp av pengar från AFS partisekreterare. Men de vill inte ställa upp på en intervju, och då kan man väl säga så här, det känns ju som att det ligger i farans riktning i alla fall att Bulletin kanske skulle vara lite part i målet. Eller rättare sagt kanske det är rena partsinlager som kommer där. Eller? Jag tror man kan räkna ut att det är så faktiskt. De flesta klarar av det. Tack för ditt mejl. Jag har ingen med Bulletin att göra. Gällande frågor om alternativ för Sveriges politik hänvisar jag till vår pressavdelning, skriver Yvonne Lindholm. Ja, vi har tagit upp det här förut, men det är lite speciellt ändå när det blir så här öppet. Att hej, du är återigen felinformerad. Yvonne Lindholm har aldrig investerat i Bulletin och har heller ingen annan koppling till Bulletin, skriver Tino Sanandaji. Det vill säga, hon lånar ut pengarna utan någon form av nytta i det här då. På något vis, eller? Det är jättetrovärdigt. Det är jättetrovärdigt. Ja, precis. Ja, men det är ju lite trevligt. Det är som sagt dags för den 17:e dosen, vilken dag som helst. Och
det är ju lite eljest helt enkelt. Och Svenska Dagbladet har som sagt gått ut med den här mångåriga rysshärvan som kommer att hinna i fatt Biden, eller kommer i fatt Biden då. Och ja, det är ju lite trist historia så här. Och den här undersökningen som John Durham gör, den är ju vad den är i så mått. Och det i sin tur för ju med sig en massa saker som vi har sett om med den här, det här fönstret man öppnar i och med åtalet med Sassman och allt det här. Och det här kryper vidare, det är med advokatbror Perkins Coie, och det är med Julian Assange, och det är med Seth Rich, och det är med Hillary Clinton, och det är med en rad andra människor, Barack Obama och så vidare, som kommer att dras in i det här nu vad det lider. Och man har varit tvungen hela tiden att göra det här på det sätt som det exakt som har gjorts nu, för att komma ner på djupet i en tillräcklig omfattning för att bringa klarhet i det här. Och den här klarheten måste bringas på det här sättet som har gjorts nu. Det handlar om optiken, det handlar om att skapa en bild, det handlar om att människor själv får uppleva konsekvenserna av att inte bry sig om sina medmänniskor och drabbas själva då av det här i form av egendomsmässiga förluster, till exempel biter bra nu med en dieselpris på ja, en 50 eller 100 lapp där och så en 100 spänn kilowattimmen. Då lär de hålla käften efter en stund. Och man kan ju säga så här att de som förstår det här, det värmer ju nästan när man ser det här. Det är ju trevligt att se alltså, helt enkelt. Man håller värmen på grund av det om inte annat. För det måste till, det går inte på något annat vis. Det är bara så här det kan lösas. Det här måste komma nerifrån. Det är bara genom att individen förändras och utvecklas som samhället kan förändras och utvecklas till någonting bättre. Det går inte annars. Och det är alltså den enda försäkringen vi någonsin kommer kunna ha mot att den här typen av avarter till samhällen uppstår igen. Så enkelt är det. Som vanligt så är det ju då en koordination, eller det här koordineras då mellan olika länder för olika metodval beroende på vilket psykosocialt klimat som råder i respektive land. Det här måste hela tiden anpassas, och samtidigt måste det då ske samfällt då, fast det är lite olika delförlopp inom respektive land. Det här är en enorm planering som ligger bakom det här, och vi har ju tjatat om det här rätt så mycket. Då kan vi väl utan att överdriva säga, och jag tror väl ja, någonstans är vi ju inne på någon form av upplopp eller sluttamp i det här nu då. Det kommer inte att gå hur länge som är till som helst alltså. Och det finns ett då, så att säga, skuldtak också. Det är väl kanske inte så där helt förvånande om det visar sig att det för första gången inte blir någon höjning. Det är väl så att säga det enklaste helt enkelt i det här. Och då är det ju upp till en part då att, som är kvar för att upprätthålla konstitution och så vidare. Och som har som första uppgift att tillsätta en civil styrning. Och vad ska man säga, den verkställande grenen av maktdelningsprincipen då kommer ju få ligga i lite där helt enkelt. Det är bara så. Om det går så långt. Men det får vi ju se. Det är ju faktiskt så att folk håller ju på i de här delstaterna med det här valfusket och så vidare. Och Durhams utredningar leder vidare samtidigt i det här. Och nu börjar alltså ytterligare en rättegång om Ghislaine Maxwell som absolut kommer att peka in på skatteparadisen, brittiska kronan, kopplingarna till Sverige via Barbro Enbom, Barbros Finest, Handelshögskolan och ja, de som finns bakom där då. Det kommer vara lite häxor, det kommer vara lite kapten Klänning, det kommer vara en rad olika saker i det här. Det är inte så mycket att diskutera om faktiskt. Och vi får väl se vilken ordning vilket kommer. Men det som är svårt för oss att veta exakt, det är ju det här. Alltså, vi har ju lätt att sitta och peka på målet hela tiden för vi vet att det är dit vi ska. Men vi kan inte säga i vilken ordning vilken information kommer att släppas eller torgföras. Av det enkla skälet att vi har väldigt svårt att se de inrikespolitiska situationerna i andra länder
från insidan så att säga. Vi kan ju bara göra en okulär bedömning utifrån, alltså vad som är rimligt utifrån vad vi känner till då. Och eftersom vi inte känner till exakt hur många och vilka som är på den djupa statens sida inom respektive lands förvaltningar, så då blir det ju också vad det blir. Men vi vet vad vi ska, och det kan ju skilja marginellt. Och nu kan vi väl säga så här, att som vi har sagt då, så att är ju Ukraina en sån grej som de här tre ambassadörerna måste man nästan... Ja, vad ska jag säga, de tre hedersambassadörerna för då ekonomi och demokratiutveckling, Göran Persson, Carl Bildt och Jan Eliasson. Allvarligt talat. Nej. Och när övertydligheten är Ukraina ville göra Carl Bildt till premiärminister. Och nu sitter där Joe Biden med aggregatet i rävsaxen. Ja. Och skriar i falsett. Ja. Nu är det som det är. Helt enkelt. Var kommer det här att rinna in härifrån? Ja, det är som sagt. Vi hade från början svårt att se att det inte skulle bli Ukraina. Och vi tror fortfarande det blir Ukraina nu. Inte minst med avseende på Hunter Biden, inte minst med avseende på Nancy Pelosi son, inte minst med avseende på John Kerrys son och så vidare i energisammanhang. Ja, är det inte fantastiskt så säg, vilken tid vi lever i. Helt otroligt. Ja, men trevligt är det i alla fall och se hur det här rullar framåt och hur bra ni förstår det här. Och hur fort det går nu. Hur ni liksom är lite mer misstänksamma hela tiden. Ni går inte på de här lätten. Nu kommer då variantviruset. Ja, det här är ju namnsatt i fantastisk namnsättning. Och man vill ju inte ha Xis namn i det, för då ska han bli arg då. Ja, och nu har man alltså ett moronic istället här. Ja, det är bra. Och snart så måste till och med en svensk faktiskt. Och det är klart, det svider ju lite nu i själen på alla de här. Och det har vi ju konstaterat sedan länge, att det kommer ju bli rätt mycket sveda och värk själsligt sett på rätt många håll faktiskt. Och det måste vara så. Det måste vara så. Det går inte annars. Ja, vi får väl hoppas att det går under ordnade former, som vi brukar säga. Jag har ett gäng tjuvar i Los Angeles, ger sig på en fin butik där. Den heter Nordström som vanligt, och det är Nordström-rån som är på tapeten, och med lite svensk översättning så har man nästan ett Nordstream där. Och ja, vad ska vi säga? De här familjerna med de här Nordström och så fanns det ett rederi, va? Det var något litet Thulin-namn där också kanske. Har du någonting att göra med varandra? Har ni tittat på det? Det tror jag ni ska göra. Det är nog svårt att missa. Allt i alla fall. Ja, det här med den här nya varianten från Sydafrika. Den är ju lite speciell då. Det tog vi upp nu på myset i fredags också. Och ja, vad är det för intresse som driver de här företagen egentligen som håller på med den här läkemedelshanteringen? Och om det dessutom är samma ägarstruktur som bakom bankerna, som bakom det militärindustriella komplexet och med andra ord också då underrättelsetjänstkollektivet och därmed utrikesdepartementen, då ser det dumt ut. Det ser ju fruktansvärt dumt ut rent ut sagt. Eller? Det vill vi nog påstå att det gör faktiskt. Ja, vi kan väl säga så här att 13 år senare svenska staten fälls för brister i FRA-lagen. Är inte det någonting väldigt konstigt? Hur kan det vara så?
Nu är det slut på dumheterna från ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i andra länders inre angelägenheter. Det finns enligt domstolen ingen skydd för de uppgifter som rör juridiska personer, exempelvis för organisationer som anmäler en centrum för rättvisa. Det berättar att den andra punkten lagstiftningen brister på gäller informationsutbyten mellan olika stater, och det här har vi pratat om hur mycket som helst i allt från den här operation Stella Polaris då till dagens FRA-lag, hur det här har gått till. Underrättelsetjänsterna byter underrättelse, man avlyssnar andra länder och sen byter man deras, de får inte avlyssna sin egen befolkning och så vidare och så vidare och så vidare. Och det här får det vara slut med nu helt enkelt. Ja, och då gäller det ju som sagt också att komma över kontrollen på den här telekominfrastrukturen, det vill säga då transmissionen, växlar och sånt, och även för all del ledningar då. Och det här kommer ju behövas en del utbyggnad också, för det kommer inte att kunna vara möjligt att expropriera allting då, så inte det som går på internationellt territorium i alla fall. Under en tid kan man naturligtvis utöva kontroll över det genom då amerikanskt militärt våld eller hot om sådant i alla fall. Och det är ju naturligtvis ingen som kommer utmana det på det sättet. Allra minst då när Kina och Ryssland faktiskt står bakom den insatsen själva. För det är som vi har sagt, det här är koordinerat, och det är den här gamla fina, snart klassiska bilden från Johanna om hur Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin, Donald Trump och Xi Jinping står med varsitt förstoringsglas med ljus och verkligheten på Stockholm Globe Arena, som åker ihop som en gammal brulépudding i mikrovågsugnen helt enkelt. Jaha, den tredje punkten är vägledande för hela Europa blir det här då. Och den tredje punkten är FRA-lagen anses brista i tillsynen av avlyssnad information. För den person som blir avlyssnad finns det inget sätt att kunna kontrollera att avlyssningen har gått rätt till då. Det finns ingen möjlighet att kontrollera alls, någonting överhuvudtaget. Det är nästan som man anar att det föreligger ett uppsåt i den meningen. Men det skulle det naturligtvis inte kunna göra, för då hade ju någon sagt något. Såklart. Eller inte så klart kanske. Nej. Och vad ska vi säga? Jag sitter ju i Facebook-finkan till på onsdag förmiddag. Och det är ju som det är. En bra grej ni kan göra om ni vill ha era, det ni tycker är viktigt på de här, då taggar ni mig i ett inlägg så här som ni lägger ut på er egen tidslinje, så kan jag lägga in, så behöver jag bara godkänna den så hamnar det på min tidslinje, så kan jag köra efter det på onsdag. Om ni tycker det är en bra idé alltså. Men jag kommer naturligtvis att sortera det där. Det blir liksom ingen reklam för AFS och sådana där idiotiska grejer. Det kommer inte funka. Jaha. Och Valmyndigheten larmar om risken för fel och misstag i nästa val på grund av bristande resurser. Krisen är ett faktum efter att höstens budget röstas igenom och myndigheten vänder sig nu till regeringen. Om flera nyckelpersoner blir sjuka samtidigt kan det leda till att valet faktiskt inte kan genomföras, skriver Valmyndighetens nämnd. Det kan man ju tycka låter lite speciellt, och det kan möjligtvis vara lite olycksbådande. Men vad ska vi säga? Det är ju så att vi har inget valsystem värt namnet. Det är följaktligen ingen som helst idé att gå och rösta här. Det enda det gör egentligen då, det är att förklara att man själv är ganska korkad och inte förstår att man är riktigt blåst. Alltså fool me once, fine liksom. Men ja, det är så bara. Man får fan tänka efter lite här. I Arizona så är det ju dags, med ännu mer dags än tidigare. Man börjar förvänta sig att det ska bli frihetsberövanden här vilken dag som helst. Och det innebär att om man börjar skriva sådana saker öppet så är det ju antingen så att man bluffar big time då. Och är egentligen på förlorarsidan så det räcker och blir över. Annars är ju så att säga allt i mål. Då finns det inga möjligheter kvar att förstöra bevisning, förstöra utredningar och så vidare. Det rättsliga läget är så att säga cementerat i så mått. Så det ligger ju också i tiden nu. Alldeles nu alltså. Den här veckan börjar här ordentligt. Så
Och det är värt att minnas det här, att man får nog tänka på att det här med röstningarna är en svensk grej också, alltså. Poströster. Vi var inte sist på jorden med att införa det, det är alldeles säkert. Och de där säckarna brukar gå upp och det är hej och hå, hej och hå. Jaha. Men det finns ingen, för vi är demokratier. Det är därför vi har sådana människor som exempel på det här, när det ska liksom bli ännu mer demokrati och sånt. Alltså då tar man in sådana här experter då till länder då, som så här särskilda ambassadörer till exempel då. Carl Bildt då, som är på förhör för människorättsbrott då, till exempel, och Göran Persson som är ordförande för en bank som inte har tvättat en enda krona någonsin, eller ska vi säga dollar, med avseende på SEC kanske. Ja, det kan man säga att Vingåkers Machiavelli, han sitter lite skrynkligt till. Triss historia är det där för Göran, som mormor sa. Det här namnet har vi provat förut i det här landet. Med mycket blygsam framgång. Det var hans föregångare med J. Den gången. Han dömdes till döden. Genom gruvlig tortyr. Ja, så illa ska vi väl inte hoppas att det går med Göran. Men han har nog gjort vad han kan för att hamna i en sån situation. Och frågan är hur mycket han har gjort internationellt. Det är ingenting som vi kan lägga några aspekter på. För om det är så att man har medverkat till att intervenera i den amerikanska valprocessen från ett annat lands räkning då, eller för ett annat lands räkning, eller för något annat intresse än vad den amerikanska konstitutionen föranstaltar, ja, då är väl risken att man blir indragen i någon form av högmålsprocess alltså. Och där är det alltså inte säkert att det bara är penningböter. Det kan vara lite till alltså. Kan vara lite till. Och det här jävla tisslandet och tasslandet som Sverige håller på med, dubbelspel och så vidare, det kommer naturligtvis att bli en del rätt så dramatiska grejer. Och man är ju numera från internationell sida ganska på det klara med att den, ska vi säga, psykosociala välmågan kommer att utsättas för enorma prövningar i vad som nu kommer. Och det är alltså, som vi har sagt från början, att det här kommer att bli det stora problemet, och det blir inte minst här i Sverige alltså. Det kommer vara otroligt svårt att få folk att hitta en mening med livet när allting annat som de värderar bara försvinner ut genom det där fönstret som öppnades i och med det där lilla åtalet. Och, eller de där hålen i den där båten som ligger på Östersjöns botten. Det är många sådana där som läcker nu så att säga. Och det går inte att få stopp på. Det finns ingen möjlighet. Vi har ju en hel massa saker som händer. Och vad ska jag säga egentligen? Barbados klipper banden med brittiska drottningen just nu. Nu är det dags att vara självständiga, tycker de. Det har de förvisligen aldrig varit förut. Man säger att man har varit, men det har man inte varit. Nu säger man att man inte har varit det längre. Själva. Vad händer nu då? Jo, när Ghislaine Maxwell-rättegången börjar. Den kommer rulla in i det brittiska kungahuset. Det brittiska kungahusets jurisdiktion är de här skatteparadisen. De lyder under brittiska kronan. Så är det. De här offshore-bankerna. Det här offshore-banksystemet. De här skatteparadisen. Mm. Och de här lätta tiderna för de här, det är klart att man har gått och köpa. Det har alltid gått att köpa de här gamla kolonierna på så vis att det här är så enorma pengar det rör sig om. Så de har ju kunnat försörja sig på de pengarna till stora delar. Det har ju inte varit något svårt att muta de statsledningarna. Det har ju varit liksom själva förutsättningen i det här hela tiden. Så det är ju enorm korruption nu som tvättas ur globalt genom det här. Och Sverige är ju då inte på någon sån här, utanför befolkningens nivå då, så är vi lika utnyttjade som, ja, en liten ö i Västindien, det är vi absolut alltså. Men
när det gäller så att säga den politiska adeln och den utrikespolitik som förs av den svenska statsförvaltningen och till exempel SIDA då, med den verksamhet som de bedriver i form av mutor. Och man kan ju säga så här, den har ju varit normsättande för resten av världen i det här. Och till grund för det här finns alltså det svenska rättssystemet som resten av jorden inte är intresserad av att ska, eller att den ska fortleva. Alltså det är så va. Och var någonstans det lämnar våra jurister som inte har så att säga agerat för en förändring. Det finns liksom inte så mycket att be för. Det duger liksom inte att säga att nej, jag begrepp ingen, jag fattar ingenting. Någonsin om någonting. Men då kanske inte du är så jävla lämplig. Och sen är ju det som sagt, det här systemet är ju vad det är. Och att ha doktorerat i planekonomi, det visade sig vara ganska, ja, inte skitnödvändigt i vart fall då, efter att muren föll 91 där då. Det var ju liksom ingen riktig höjdare att vara professor i planekonomi längre. Efterfrågan på den typen av arbetskraft föll i en eller annan mening. Unikt vrak har man hittat utanför Dalarö. Det här är mycket vrak och grejer. Det här är mycket historieskrivning som måste göras om, eftersom berättelsen ser inte ut på det vis som vi har fått den serverad till oss. Den ser annorlunda ut. Det har varit andra krafter i rörelse. Det har varit andra nyttosyften som man verkar ledande. Hela tiden. Från topp till botten. Hela tiden. Jaha. Elpriset på kraftig uppgång. Ja, vi har ju pratat om det här och antalet och möjliga och omöjliga förklaringar till varför det här ser ut som det gör. Ja, man kan säga att nu måste folk vakna. Det här är ingenting annat. Det här hade varit möjligt att städa av på en gång, men då hade befolkningen inte tvingats genomgå den nödvändiga förändring som krävs för att skapa en tillräcklig grund för en långsiktigt hållbar utveckling för samhället. Det är så också. Vi är som befolkning sett så illa eller dåligt bildade och har så liten förståelse för omvärldsutvecklingen och vilken roll den spelar för oss själva. Så det måste till, helt enkelt. Det finns inget att välja på. Det är inte roligt. Det är inte tråkigt. Det bara är. Så är det. Det bara är. Och ingenting annat. Jaha. Vad ska man säga? Donald Trump, han står ju på i sin ända naturligtvis, och han pressar demokraterna för att de ska ta en debatt med honom gällande det här med valet och valfusket. Och i och med att han går ut med en sån sak nu, så kan man säga att då ligger det ganska säkert i den opinionsbildningsmässiga farans riktning att det kommer någonting inom en snar framtid, låt säga den här veckan då, som kommer styrka att det faktiskt har förelegat valfusk. Och nu vet ju alla som följer den här kanalen att men det får man ju ändå se som nians axiom liksom. Och visst, så är det ju. Men frågan är, hur reagerar då Expressen och de här? Svenska Dagbladet. Svenska Dagbladet mörkar det här med Maxwell. Eller taggar ner i vart fall. Skademinimerar det här. Det finns liksom inga uppslag om det. Ja, det är visst lite kungahuset sådär, men inte mycket, eller? Inte mycket. Och de historiska banden här till Sachsen-Coburg-Gotha och andra världskriget, Edvard VIII, Sigvard Bernadotte, och de här, det blir vad det blir det här bröllopet,
i Tyskland. Mm. Det blir vad det blir helt enkelt. Och vi kan ju konstatera att demokraterna kommer väl näppeligen ställa upp på det där med någon större välvillighet i alla fall. Det tror vi inte på att debattera det här med Donald Trump. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är, ja, rädsloporren är ju liksom det här eviga nu. När den här rättegången kommer upp, det börjar se stramt ut angående Durham. Det börjar se jävligt trist ut gällande valrevisionerna och så vidare. Nu måste covid-idiotin krassera big time. Då kommer det nya varianter alltså. Det är vad som står på här nu. Och det är ju marginell skillnad mellan dum och dummare här alltså. Det är ju bara så. Och det måste till, det finns inget att välja på. Och energipriserna måste upp. För att människor ska reagera och engagera sig. Det går inte annars. Det här duger inte. Och ja, visst, det är en stor uppgift, men det är lika förbannat så. Och det här tas ju lite sådär speciella intryck. Det här, det är oro i vinden efter misstänkt kidnappningsförsök, vill se fler nattvandrare. Alltså, vinden City. Det är väl kanske inte som Panama City. Kanske inte. Men om man kör den här jävla rädsloporren här uppe tillräckligt mycket, Så kommer ju de snart att gå demonstrera på gatorna och kräva att vår rätt att inte behöva vara rädda. Ja, så illa är det ju. Det är ju dit hem det går. Vi kräver, det är vår rätt att inte behöva vara rädda. Ja, men kära du, vi vet ju inte, ingen vet ju vad någon annan blir rädd för. Nej, men man kan bli rädd för spindlar. Ska någon hållas ansvarig då för att det har kommit dit en spindel och någon lider av, ja, fobier för spindlar eller duvskräck eller torgskräck eller? Kan vi inte ha några torg för någon har torgskräck? Det måste ju bli någonstans så att människor förstår att man får nog ta och bidra till omvärlden med sin egen utvecklade förståelse främst. Det är så faktiskt så. En bra grej att tänka på nu tror jag. Väldigt, väldigt bra. Jaha. Och som sagt, kaffeprisstegringen, den är ju här för att väcka befolkningen och jag tycker den ska kosta kanske 500 spänn, halvkilot. Ungefär, det verkar vara lagom, tycker jag. Sen får de hålla där till de, ja, kommer på bättre tankar helt enkelt. Och det är lite olika sådana här grejer, men har, ja, rekordtur på syntetisk bränsle av luft och vatten påstår man i ny teknik. Och jag vet inte vad, om man ska ta det med en gruva salt eller inte, men helt säkert är ju att det finns oerhörda mängder patent inlåsta för att hålla tillbaka utvecklingen för att man ska kunna tjäna på egentligen obsoleta produkter som annars hade gått ur tiden direkt alltså. Ja, elpriset slår rekord alltså och det gör det chockdyrt att ladda elbilen hemma. Laddar du när det är som dyrast är elbilen just nu dyrare att köra än en bensin- eller dieselbil. Elpriset slår alla tidigare rekord. Det har aldrig varit dyrare än ett rörligt elpris. När det var som dyrast igår kväll kostade en kilowattimme 4,34 i Stockholm och på den nordiska elbörsen Nordpol som vi kommer tillbaka till. Det är ju som en skojarbransch det här och ingenting annat alltså. Det är ett rent jättebedrägeri och det här ska vara någonting som ska gagna Sverige eller det svenska samhället. Jo, tjena. Och varför ser det ut som det gör det om det borde vara så? Jag menar, det är ju så jävla dumt så det liknar ingenting. Och sådana här enkla storheter måste man klara av och hantera och förstå vad de är för någonting. Det går inte att man liksom bara lallar. Det är helt omöjligt. Har man ingen lust att vara med i samhället, då får man inte vara det, eller ska man inte vara det. Då får man åka till något annat land där det är annorlunda eller något sånt där. Nu måste det bli lite annorlunda i den
meningen i alla fall. Det ska tilläggas, eller till det ska läggas, elbolagens påslag, skatter och moms. Det innebär att du kan få betala omkring 6 kronor för kilowatt om du har rörligt elpris per timme när allt är inräknat. Till det ska läggas fasta elavgifter som inte påverkas av din förbrukning. Ingen billig laddning just nu. Alltså den som har en elbil och vant så vill kunna ladda billigt hemma. Ja, det brukar vara betydligt billigare att köra på el än på bensin och diesel. Men laddar du när det är som dyrast är det större och är det större och mest energislukande elbilarna nu dyrare än en bil med förbränningsmotor. Att ladda batteriet kan kosta över 500 kronor. Jag tycker det ska gå upp till 5000 kronor. När priset är som högst i ett normalläge brukar den kosta omkring 100 kronor att ladda. Dessutom drar elbilen betydligt mer energi när det är minusgrader ute. Och det är ju ingenting man framhåller direkt i Norrland då. Som har minusgrader i alla fall vid några tillfällen per år. Faktiskt. Mm. Jaha. Dels går det åt mycket energi för att värma kupén, dels vill drivledaren ha mer ström när det är kallt och du använder vinterdäck. Dessutom brukar det vanligen gå 10% mer elektricitet för att ladda än vad batteriet laddar upp med. Ja, det är mycket med det där som sagt och elpriserna i södra Mellansverige till exempel i Örebro, där ligger idag på toppnivåer. Under fredagen sköt spotpriset upp till 165,38 öre per kilowattimme, men priserna har legat rekordhögt hela hösten och det har fått Linde Energi att sluta att teckna fasta avtal. Och för all del, ta bort alla fasta avtal och skicka upp det här åt helvete högt. Det är lika bra att ta tag i det här jävla lidandet på en gång. Det är bara så. Och den svenska befolkningen behöver sin visdom så väl. Och visdom, det är bara helat lidande. Det är ingenting annat. Det är konsten att kunna släppa sina tidigare känslogrundande värderingar bakom sig. Och gå vidare. Och förstå att det var det bästa som kunde göras. Det är viktigt att komma ihåg det här. Jaha, ja, de kraftiga svängningarna. I alla fall, det finns en stor osäkerhet i elprisutvecklingen och därmed att låsa in sig i ett fastprisavtal. Det gäller för kunder som riskerar att få betala på tok för mycket för sin el och för oss som är energibolag som behöver räkna med högre kostnader och större riskbolag, menar Rickard Hjälstam, försäljnings- och marknadschef på Linde Energi. Och det här med fasta avtal är helt förlegat tycker han nu när det ska kännas en hacka där va. Varför då privata aktörer ska tjäna en hacka på det här som tas ur älvar och sådana saker som tillhör det allmänna. Mm. Men annars kan väl det där jävla energibolaget sköta sitt jävla försvar och allting annat som har med samhället att göra. Då ska väl de betala sin beskärda del av det, men det gör de ju inte. Det finns ju inte en chans. Det är jävligt många som är pigga på det här med enskild nytta och egendom och såna här grejer. Men att sätta den i proportion till kostnaderna för samhället är de inte lika pigga på. I så fall. Man kan ju säga att SCAs nota med avseende på markarealinnehavet för upprätthålla ett försvar. Det ska inte vara något skitförsvar så det rinner in en massa grejer på resten av landet då. Utan de ska upprätthålla den standarden. De ska ha ett antal jävla brigader stående där för den sakens skull, om inte annat då. Och det finns ingen anledning att lita på dem i det avseendet heller, utan då är det så här. Är de enskilt vinstmaximerande enligt sin aktiebolagslag alltså? Ja, men då är det ju så. Då kan man inte resten av Sverige förvänta sig någonting annat heller. Men de kan ju åtminstone sätta gränsen för vad som är acceptabelt. Och det är inte acceptabelt att de gör någonting överhuvudtaget som drabbar landet och befolkningen i övrigt. Såklart inte. Vad är det för jävla dumheter? Varför skulle folk gå med på det för? Resten av gänget ska lida då för de där? Nej, så kan det inte vara. Så kan det inte vara.
Det finns ingen rimlighet i det. Punkt, jävla, slut. Ja. Jaha, och sen har vi då de här två bröderna som sitter häktade för grovt spioneri, har enligt uppgift båda jobbat på Säpo. Och en av dem uppges ha tjänstgjort på kontoret för särskild inhämtning, KSI, på den militära underrättelse- och säkerhetstjänsten MUST då alltså. Där vi nu har en chef som tycker MITO är ett bra begrepp. Och i det här läget kan vi, i det här laget kan vi ju konstatera det att, ja... Och samma sak med Pride-öben där, alltså Y-fronten, Bydén. Ja, det där är som det är. Det där är som det är verkligen. Och det ska nog komma, och det kommer nog komma någon form av ja, reform i de här sammanhangen, så även av polisen. Och det kommer inte komma som en konsekvens av att det saknas korruption inom de här verksamheterna. Det är ju rätt så säkert på det viset faktiskt. Det kan vi vara helt övertygade om. Och jaha, hur kunde de undgå att fastna de interna kontrollerna under mer än 10 år? Ja, hur kan det komma sig? Nu ska vi tänka till här. Ja, de åkte fast nu då kan vi säga ungefär. Ja, 10 år sedan. 10-12 då? Något sånt där. Mm. Händer något annat då? Saudiaffären. Till exempel, när KSI-killen sprang i sjön där och drunknade. Översten från Fallskärnsvägarskolan där. Konstigt. Man fick göra om hela Afrika och sin andel inom hela MUST i princip. Hänger ihop kanske. De här killarna är från Iran och iransk påbrå. Kan det vara riggat? Kan det vara tänkt så? Kan det vara planerat? Redan då, som en del i spelet? Ja, det vet man ju. Inte sådär. Hur kunde de undgå att fastna i de interna kontroller under mer än 10 år? Ja, den frågan ställer Svenska Dagbladet till Carolina Angelis, som har 20 års erfarenhet från FRA och MUST. Hon säger att det inte finns några magiska verktyg för att upptäcka misstänkt spioneri. Nej, det är, men möjligheten att plantera människor där, den är i alla fall är det på sikt plantera människor där. Och om man dessutom redan har folk inom det svenska försvaret i de här sammanhangen som medverkar till att utveckla den här situationen och att den här verksamheten går ut på att exponera och förstöra för den djupa staten här i Sverige, då är det en lite annan femma kan man säga. Då är det en lite annan femma. För de flesta minns ju det här med Iran och Hillary Clinton och Ericsson 2016. Men de här killarna var ju från Iran. Och Ericsson är ju knappast mot underrättelsetjänsterna. Fast det var ju det här med den djupa staten förstås. Det blir ju lite annat då, ja. Ja, då blir det ju det faktiskt. Ja, det mest grundläggande problemet är ofta att varken ledning eller anställda tror att den typen av rekrytering och spioneri finns i verkligheten numera. Och anställda tror sällan att just det är tillräckligt viktiga för att någon ska vilja rekrytera dem, säger hon till SVD. Och det är väl det. Där har vi det. Där har vi det alltså. Anställda tror sällan att de själva är det alltså. Ja, och då är ju knappast någon annan heller som de ändå kanske som svenska bedömer är mindre värda här i livet. En sån här organisation med svenskt sinnelag, den blir naturligtvis extra känslig för den här typen av infiltrationer också. Eftersom de är där på hålldagsbusinessmässiga grunder och såna här grejer, så ja, det här är dömt att misslyckas. Fattar man bara vad det är man har med att göra, då är det liksom inget svårt alls att lura det här. Det är jättelätt. Ja, och Greta Thunberg, hon blir utsedd till en av världens främsta tänkare
på något håll där. Och ja, jag vet inte om Dagens Nyheter publicerar det här för folk ska bli arga på Greta. Och det tycker jag verkar vara lite onödigt i det här läget. Faktiskt. Man kan ju säga så här att det är ju få som har gjort så mycket för att engagera så många människor som Greta Thunberg har gjort. Och i och med att de har fått ett känsloengagemang i den meningen så är de i alla fall med på någon form av utveckling i en annan riktning. Och det kommer ju inte ta särskilt lång tid efter det att man börjar skriva att Greta Thunberg är en av världens främsta tänkare, så kommer ju rätt många tycka att det där var inget bra skrivet alltså. För så är det inte. Det finns ingenting som tyder på det whatsoever. Inte någonting faktiskt. Man kan säga att Greta Thunberg kan knappast bedömas av strategisk analytisk förmåga för särskilt mycket mer än en liten tjej i övre tonåren. Mer än så är det inte. Och visst, kan ha fel, men det finns ingenting som tyder på det så vitt det är känt. Ja, sådär. Och när det gäller de här, vad ska vi säga, konstiga marionetterna och hit och dit, så ja, här fattas SDs historiska beslut förbjud kontantfritt. Och vad ska vi säga om det? Är det något försök här nu då? Eller, jag menar, skuldmättnad, ackumulerad räntekostnadstillväxt, är tillväxtkravet ovillkorligt eller inte? Ovillkorligt. Jag noterade att det börjar röra på sig vissa andra kretsar angående det här med monetärmekaniken också. Det är andra medier skulle man kunna säga. Epoch Times svenska varianter har börjat prata om det här med monetärmekaniken. Men det saknas det här med tillväxtkravet, att det går åt alltså kostnader eller likviditet för att ta hand om räntekostnaderna, och de kostnaderna hamnar liksom i banken, och ur banken eller ut ur banken kommer inga pengar som inte är försedda med en räntekostnad i botten, var det nu ligger någonstans. Men det ligger alltid en räntekostnad i botten så länge betalningsmedlet i fråga är i cirkulation och inte är bortamorterat. Det är ju faktiskt bra att komma ihåg det, tycker jag. Och vad SD pysslar med är ju något larvigt trams sådär. Så det är väl inte sådär jättemycket vad ska jag säga det? Någonting som måste de ju säga som låter lite annorlunda kanske. Men ja, det är väl vad det är. Och ja, så sådana som Björn Söder och vad de har gjort genom åren och så vidare. Och det här, med det är naturligtvis inte sagt liksom att alla som röstar på SD är komplett hjärndöda. Liksom. Så är det ju inte. Det finns ju säkert massor med människor som är snälla och till och med liksom, uppenbarligen inte så bildade, men kan bildas, alla bildningsbara människor. Det är ju så. Men att tro liksom att de skulle komma så långt som nu utan att det satts rätt så att säga hårda förmaningsregler med i ekvationen, det kan man ju bara glömma liksom. Så är det inte. Det går inte till så här, har aldrig gått till så här i det här landet. Faktiskt. Ja. Och Hillary kommer in i bilden i USA. Och vi hade ju en idé om att man kanske tar bort Biden och Kamala blir president och Kamala utser Hillary. Men det finns ju lite andra varianter också, att vi har ju Michelle Obama, eller Mike Obama som de säger i USA av någon anledning. Och det må ju vara hur det är med det. Det lägger vi inga aspekter på. Men det här är nog den längsta Thanksgiving-helgen någonsin för Joe Biden också. Hans opinionssiffror då, eller omröstningssiffror, de har varit i fritt fall nu rätt länge. Och nationen tappar snabbt förtroende för hans förmåga att hantera viktiga frågor som ekonomi, gränserna, utrikespolitiken och brottsligheten. Ja, det där är ju lite eljest, måste man ju säga. Och nu tror inte majoriteten längre på att Joe Biden är kapabel att hantera situationen. Och det ligger väl i linje med det vi sa tidigare. Men nu är det ju som sagt frågan, och nu börjar Hillary Clinton att röra på sig.
Så det är frågan om vilken ordning de väljer i det här. Och det är ju klart, det är ju att sätta in Hillary nu. Och för hon lär ju hamna i så att säga rättsliga problem här inom en inte allt för avlägsen framtid. Så det passar väl kanske bra då, för det kommer ju liksom lösa sig själv då. Utan några som helst tvivel. Och hennes populariteten är ju vad den är. Så det kan ju finnas vissa pedagogiska poänger med att göra på det viset. Vilket som ger den mest, alltså säga, högsta verkningsgraden i utfallet i förhållande till vad man önskar. Det är väl lite resandes ensak kanske att avgöra det, men det är nog så att Hillary ska in i ekvationen. Hon reser ju runt nu och flaggar för att de här olika hinder och sanktioner som Donald Trump införde, de ska tas bort då av Joe Biden och så vidare och så vidare. Och det är ju en otrolig skillnad nu mot för ett par månader sedan här. Och det här är planerat sedan decennier tillbaka. Och Hillary lär ha fått erbjudanden som hon inte kan motstå. Jag har svårt att tro att de chansar särskilt mycket i den änden. Ja, rättegången mot Ghislaine Maxwell drar alltså igång idag och SvD skademinimeras så gott de kan. Men då gissar vi alltså på att våra hedersambassadörer i Ukraina kommer upp då, när det ändå är så populärt att diskutera energifrågor just nu. Jag tror att det är svårt att undvika den delen alltså. Och då kommer ju naturligtvis Swedbank att komma upp. Och Swedbank fanns i Ukraina. Då Swedbank kunna konstateras ha varit inblandad i tvätta pengar, svarta pengar igen alltså, ja. Och kommer dessutom kunna konstateras ha varit inblandad i en massa mystisk finansiering av terrorism och såna här grejer. Det är lite speciellt kanske. Betalningen har ju faktiskt gått där då. Och då kan man kanske tycka då att när de håller på som de gör i övrigt, då kanske det vore mer klädsamt att bara hålla käften då, va? Och den som ska stå och förstöra det här, eller försvara det här, heter Göran. Det måste vara en kul uppgift. Han ville säkert bli. Han hade ingen aning om vad de höll på med där tidigare där nere i de här penningtvättssammanhangen. Och det där är ju liksom inte riktigt avslutat ännu. Och det är ju absolut inte avslutat för Ericsson heller. Nej. Spännande det där. Hur kan det bli? Vi får väl se. Jaha, och att Durham inte skulle hunnit få ihop kopplingarna till det här med rättegången mot Ghislaine Maxwell och de här som ingår där, det kan man ju bara glömma liksom, för alltså den främsta åklagaren, det är Jim Comeys dotter då för säkerhets skull, så ska den här köras bakom lyckta dörrar nu alltså. Ja, nej men det jävla fan också. Du upptäckte dem nu. Ja. Kanske. Eller inte, kanske. Ja. Jaha, har den här Ernstberger en chans i högsta domstolen då, undrar man då i Svenska Dagbladet. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet och det måste reformeras, som vi har sagt då, till att främst verka för det allmännas bästa. Det där är ju faktiskt en rätt så bra grej att komma ihåg alltså. Det här är olika saker, det här med enskild nytta och det allmännas bästa, det är två olika saker. Det ena är betydligt mer långsiktigt, faktiskt. Enskild nytta är per funktionsmässig definition alltid mer kortsiktig. En befolkning överlever alltid en individ. Jaha, vi har alltså en huvudmisstänkt alltså, ja. Och ja, vad ska vi säga? Här har vi en huvudmisstänkt som arbetar inom själva säkerhetsapparaten på Säpo. Men också, vilket är mer anmärkningsvärt, på KSI. Ajajaj, de var hemskt. Om det visar sig att han är skyldig så är en parallell till fallet med Bergling under kalla kriget som ligger närmast till hans, säger Wilhelm Agrell, och tänker då på Stig Berglings Säpo-medarbetare som 79 fick livstidsfängelse för att ha spionerat för Sovjet. Ja, vad ska vi säga? Det är ju jätte speciellt alltså.
Och hur kunde han undvika att fastna i de här interna kontrollerna under mer än 10 år? Ja, den frågan vill Säpo själva inte svara på och heller inte berätta om hur det interna kontrollarbetet har gått till alltså. Och jag vet inte, som sagt, hamnade där bara med en slump eller var det en planering? Och om det var en planering, vad var själva syftet med den planeringen då? Det verkar vara en otroligt lång process då på ett decennium där. Och just från Iran. I de här tiderna. När Ryssland för första gången börjar kunna köra en aktiv utrikespolitik värd namnet. Samtidigt som Qasem Soleimani torgför det ryska agerandet, eller det planerade ryska agerandet i Syrien. Han befinner sig då i Moskva. Är det inte konstigt det här? Han var där flera gånger, han var där redan 10. Men det är ingen som har planerat det här. Det är, inget som, det är inte så långt planerat. Det bara blev så. Det var bara tur. Alla bara lallar runt liksom. Så händer det grejer. Så gör man lite sånt på det och sånt på det. Det finns inga... Det finns inga planerade strategiska insatser alls. Alltså. Nej. Ja, ja. Som sagt, ja, det visar sig alltså att förre FBI-chefen Jim Comey som fick sparken i, ja, skamligt ned, ja, så jättepinsamt för honom. Han har en dotter som är medlem i åklagarteamet mot Jeffrey Epsteins förtrogna Ghislaine Maxwell. Alltså, hon är inte bara medlem här utan Maureen Comey är en av de tre ledarna åklagarna mot Maxwell. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju anmärkningsvärt kanske man kan säga att Maureen Comey som är på det här Ghislaine Maxwell-fallet i New York City, hon var också medlem av det team som var inblandad i den borttappade videon om Epstein under hans första självmordsförsök i fängelset. Och ja, om ingen har tänkt till så ja, men som sagt, Durham har förmodligen missat det här helt och hållet. Man kan väl säga sådär att om det här borttappandet av den här videofilmen finns på film, då är det ju som det är liksom. Och det kanske finns avlyssnat också. Det, ja, hej och hå. De säger ju ändå att många där att de har allt. Ja, men de kanske har allt då. Och då är det sådär. Och då kan man säga så här. Om... Ja, den här dottern har sitter med aggregatet i brödrosten här då. Ja. Och pappa, han är nöjd med tillvaron. Han blir inte mer snacksalig av att tala om att ni kanske ska ta och samarbeta ni två nu, va? Mm. Det kan vara en bra grej för er. Kan det vara så? Det kan det kanske vara. Det kan det kanske vara, ja. Jaha, men Durham kanske har missat allt det här. Det vet vi ju inte. Men Norge stryper eltillförseln till Sverige som svar på liknande agerande från svenskt håll. Det spär på en upptrissad nordisk elkonflikt som riskerar att sätta hela det svenska elsystemet i gungning och leda till ännu högre elpriser i vinter, varnar Carl Berglöf på Energiföretagen. I veckan beslutar Norge att strypa sin elkapacitet i Sverige som ett direkt svar på att Svenska Kraftnät, SVK, löpande under år strypte eltillförseln till Norge och andra nordiska grannländer. Hur man nu kan göra det, det liksom, kan de bestämma det bara? Vänta nu, här ska vi se de här, vad står det på den där ABB-skylten där om kraftnät och vem som styr då? Alltså vem är det som har den teknologiska, ja, övre handen i det här? Vem är det? Kan det vara ABB? Ja, ingen aning faktiskt, men det, ja, det kan kanske vara det. Ja, ja, jag vet inte. Ja. Jaha, det är naturligt att för oss att agera på samma sätt på
som på svensk sida för att säkra symmetri och balans i vårt samarbete, säger norska Statnets chef Hilde Tonni i ett pressmeddelande. Det var ju artigt sagt alltså. Man ger helt enkelt tillbaka med samma mynt efter att tröttna på att Sverige löpande sätter begränsningar på överföringskapaciteten, säger Carl Berglöf, expert inom kärnkraft och kraftsystem på energiföretagen, om det norska beslutet. Och jaha. Och den här damen Hagen då som försvann. Han har väl den här, han är ju privat där, hennes gubbe där, miljardären där. Han har ingenting med någonting att göra, tror. Eller så har han kanske det. Eller så har han kanske det, ja. Ja, vi får väl se, vi får väl se. Jaha. Och Sverige har ju en fantastisk roll genom historien i nästan varenda dåligt sammanhang alltså. När första världskriget tog slut, exempel i juli, eller bryter ut i juli 1914, får Sverige rollen som transitland mellan öst och väst alltså. Oräkneliga miljoner brev utväxlas i den lilla staden Haparanda, Happis alltså. Under de 4 år som kriget pågår, Sverige är även transitland för krigsfångeposten mellan Tyskland och Ryssland och Tyskland och Japan vid den här tiden. Det är ju fantastiskt alltså hur det här har hållit på. Och ja, och sen var det revolutioner, sen var det tysk-japanska kriget och sen var det skiffinansiering via Takahashi och ja, vad mycket grejer det var. Och sen så var det centralbank i Ryssland där med Narkomfin 21 och sen blev det påskrift av Sykes-Picot av Lenin innan han försvann då. Ja, tidigt. Tänka sig hur det här ser ut egentligen. Ja, ja. Men energi i alla fall då, Nordpol är ju någonting som de tjafsar om ofta i de här sammanhangen när det gäller de här energiöverföringar och såna här grejer. Och det är den nordiska elbörs som startades 1996 av Sverige och Norge. Och medlemsländer är numera Belgien, Danmark, Estland, Finland, Frankrike, Lettland, Litauen, Luxemburg, Nederländerna, Norge, Polen, Storbritannien, Sverige, Tyskland och Österrike. Ett par stycken alltså. Man kan säga att den som sitter på den teknologiska kontrollen och patenten då naturligtvis i de här sammanhangen. Då kan man ju säga så här, det måste ju vara sällsynt lyckat att sitta i knät på det teknikföretaget som kontrollerar kraftöverföringen på det här sättet. Det måste ju vara lyckat, eller hur? Mm. Jätteskojigt, helt enkelt. Ja. Nordpol förser den europeiska elmarknaden med relevant information förutom spot- och terminspriser. Alltså man handlar ju med den här energin som ännu inte är uppfunnen eller skapad, eller vad man ska kalla det för då. Ja. Ja, man handlar med den som en handelsvara alltså på det sättet. Och det här har ju gjort att det finns en massa finansiella instrument och så på det här då. Och ja, en hel värld helt enkelt. Jättemarknaden, fantastiskt. Men vad är det för någonting egentligen det här? Ja, som sagt. Även om data och energimängd, magasinsläget i de nordiska vattenkraftdammarna, till exempel produktion, förbrukning och överföring samt uppgifter om störningar i produktion och elnäten i de olika länderna. Nordpolgruppen består av följande företag, då, eller ett antal företag sådär, men i grund och botten så kan man säga så här, det är en som bestämmer. En som bestämmer överallt här. Är det bra det eller? Det är, man kan ju föreställa sig att det är tyst på, ja, härifrån. I den meningen alltså. Att man håller på som den här Lacho Laiban-liran där alltså. Man ger helt enkelt tillbaka med samma mynt efter att tröttna på att Sverige löpande sätter begränsningar på överföringskapaciteten. Men hur kan det komma så att man kan göra det överhuvudtaget? Hur kan, i det här, om det nu här är ett samprojekt då, på något vis. Hur kommer det sig att man bara gör så där? Det verkar ju precis som de här galna diktatorerna som skulle bete sig så. Fast de kommer ju å andra sidan aldrig på det här med att man måste kontrollera kraftförsörjningen och dela kommuninfrastrukturen. Nu har de ju inte fattat ännu. Den enda som tycks ha fattat det är Lukashenko. Ja, och det ska man väl komma ihåg i det här läget kanske. Jaha. Och vad ska vi säga mer då? Vi kan ju med ett ord
beröra i alla fall att det här med vårat valsystem, det är ju något som vi aldrig ens har diskuterat i den meningen alltså. Och samma sak med grundlagarna är ju någonting mycket speciellt. Det här med då successionsordningen och de förändringar som har varit där på senare tid. Och varför har de här varit då? Och speglar det någonting? Är det någon som har varit och sagt till någonting i de här sammanhangen kanske? Och, Ja, på så sätt är det ju ganska enkelt. Man behöver ju inte blanda in då kungahus eller regering och såna här grejer, utan det säger man ju då till Investor direkt då istället, för de andra har ju ingenting med någonting att göra i alla fall. Och så de förhandlingarna är ju tämligen enkla på det viset. Och det har väl förmodligen inte gått ut på att så att säga förbättra Investors läge på planeten när det gäller att korrumpera, infiltrera och så vidare. Infiltrera och korrumpera ska jag säga då. Så det här är väl inte något sånt där supersvårt. Ja. När man i Aftonbladet skriver att Oscarssons analyser är mest fjäsk och yta, då kan man ju undra om inte de har trillat och slagits ordentligt alltså. Men nu är det ju sådana tider att vi måste ju faktiskt komma någon vart också. Vi kan inte bara liksom, några måste nu liksom ikläda sig rollen som de människor som har begått en massa dåliga saker. Så är det också. Ja, så folkbildningen alltså är att Kajalisen, han ska exponeras alltså. Och det är ju inte så att man pratar högt om det här med Peter Wallenbergs internationella ledarskapsutbildning och de sakerna, utan ja, valåret är här och alla medier satsar hårt i tävlingen om väljarnas uppmärksamhet, debatter, analyser och renoverade tv-studios. TV4 kommer nog att fortsätta som vanligt, men att öppna, redovisa direkta PR-kopplingar och intressekonflikter är grundläggande journalistisk självrespekt. Och om aktören verkar i en gråzon mellan opinion och nyheter är det svårare för läsare och tittare att bedöma och förhålla sig till innehållet. Och det här är ju någonting som man kanske inte förväntade sig kunde dyka upp överhuvudtaget bara för några dygn sedan. Det är enorma förändringar på G. Det är stora optiska förskjutningar i det här. Det är mycket starkare ljus från verkligheten. Och det gäller att hänga med nu i det här ordentligt, för nu går det undan. Jaha, vi tvingas lyssna men det har inget att säga, skriver då Martin Eriksson, aka Andreas Svedberg. Ja, vad ska vi säga? I Sverige håller vi fram okunskap som kunskap, orsak och verkan, slump eller planerat. En svensk kommer att tvingas till själslig självrannsakan förr eller senare. Så är det bara alltså. Det är inget annat. Vi får ta med fan rycka upp oss alltså och hjälpas åt. Och det vet jag att ni som har varit på föreläsningar fylls ju faktiskt med en viss glädje och konstatera att mötet med likasinnade i den här och andra meningar. Det är ju fantastiskt att slippa sitta och älta det banala, triviala, enfaldiga, korta, raka svenska, fantasilösa. Ja, det är en otroligt skön känsla att veta att det finns liv, det finns hopp, det finns någonting större, det finns någonting bra, och det är värt mycket. Det är värt mycket. Jaha. Och regeringen kan fylla arenor med arbetslösa, så att säga. Ja, det är Arbetsförmedlingen. De vill ju jobba med allt utom att arbeta med sitt kärnuppdrag, och det beror på att de inte kan göra någonting i den meningen. Vadå? Det finns ju de jobb som finns. Det är ju liksom inte svårigheten, det är ju inte förmedlingen. Det är ju liksom, det är ju arbetsgivarens problem i så fall, om man inte, hur de ska hantera det där. Det är ju rätt många företagare i det här landet som, ja, jag kan väl säga så här, jag tror inte jag känner någon som använt Arbetsförmedlingen till någonting i alla fall. Ja, utom att lugga på bidrag då, men i övrigt alltså, nej.
Nej, det där är någon sån här lustig grej som lever kvar, eller dålig dum grej som lever kvar kanske. Efterfrågan drivs upp av kylan samtidigt som produktionen av vindkraft och vattenkraft är begränsad. Jaha, jaha, kallt har det ju aldrig varit förut och blåser bara, gör det bara i plånboken, och vem är det som blåser? Alla medborgarna i samhället. Nya prischocker på el och den högsta nivån någonsin. Man pumpar på allt vad det går här nu, och det måste ge genomslag. Det måste bryta igenom. Det kommer att bli, som jag har sagt, det kommer att bli dyrare. Det var mycket barnsligt att tro att det skulle vara en överdrift med 20 spänn litern för diesel när jag sa det tidigt i somras. Det var ju helt, det var inte ens så här med facit i hand, det var inte ens kul liksom. Det var ju tragiskt. Tragiskt, verkligen. Jaha, och det händer massa saker. Det här nya Facebook-företaget då, Meta då. Det har stött på problem. Upphovsrättsliga problem. Vilken jävla överraskning. Och det är en djungel som heter duga. Det är det. Och är det några som har stackel på sig, så är det Investor. Är det några som håller sig med företag som bara pysslar med immaterialrättsliga tvister, så är det Investor. Är det några som Facebook är beroende av för att kunna bedriva sin verksamhet på eller inom ramen för telekominfrastruktur, ja, men då är det också Investor. Eller hur? Nu blir det tjurigt. Nu blir det tjurigt. För stacklet sitter. Det sitter ordentligt. Och nu har de ju varit olydiga också, Investor. Det har Department of Justice sagt uttryckligen. Ja, ja. Båda sidor i Honduras förklaras som segrare i valet. Och det säger väl ungefär vad det säger. Så skulle det kunna vara här också. Det är jättespeciellt. Det här med att vi gör en egen domstol här. Okej. Okay. Vänta, är inte ni det där gänget nu som ni har gjort en egen folkets domstol och de här grejerna? Det har ni gjort här. Är inte ni samma gäng som sitter och gnölar över när de här, som ni säger, islamisterna eller dårarna då, som ni kallar dem för, när de har egna domstolar, klagar inte ni på dem då? Nu har ni också det. Det är varsitt gäng alltså, eller hur fan menar ni? Hur gör ni, hur förhåller sig de här rättssystemen till varandra? Har ni diskuterat det med dem då? Eller för samhället, det förstår vi att ni skiter i då sådär. Ja. Det är jättekonstigt det här alltså. Det verkar precis som att förmågan att tänka längre än dit den egna nyttan sträcker sig, det är väl ungefär i färdriktningen då. Det är väl lite längre näsan kanske, men inte så mycket mer va? Ja. Gäster fast på brittisk pub för tredje natten i rad i Omni här. Och handlar om det snöigt så in i helvete då va. Och det är globala uppvärmningen som det är frågan om alltså. Och ja, just nu känner alla att det är global uppvärmning ordentligt. Det är trevligt. Talibanledare vädjar om bistånd, lägger oss inte i. Ja, som sagt, vi har sagt till alla länder att vi kommer inte blanda oss i något lands intresse och angelägenheter. Och det är alltså något, på något vis så att det har andra länder gjort förut då, eller hur fan går det här till egentligen? Kanske FN har en aning om det. Och FN kanske måste reformeras också, ja. Ja, så var det ju. Precis. Men det där FN-et, hade inte han den där Jan Lee, alltså extra särskilt trevliga, bästmoraliska, särskilde ambassadören för demokrati och ekonomi utveckling i Ukraina, han var ju sån också. Han hade väl att göra med FN, vad hade han inte det? Ja, men och WHO och sån här, han var väl insyltad i det där med FN, alltså på något vis på hög nivå, stämmer inte det? Kanske någon har noterat det. Kanske, jag vet inte. Skulle kunna vara så ju, i alla fall. Jaha, och omikron
oroar världen. De här varianterna är vad de är då. Och glapp i släktträdet, bland annat, är ett stort gap i virusets släktträd. Ofta har virusvarianterna en förfader som är ett par månader gammal. Men omikrons närmsta släkting är över ett år gammal. Och ja, det är lite för lite eller mycket av expertiser. Faktiskt. Så, men det håller inte längre. Det är ingen som tror på det här längre i princip. Det är ju några svenskar, men resten av jorden, där rör det på sig ordentligt. Och vi måste få fart på våra också. Så är det bara. Vi har inget val. Vi kan inte välja att sitta still. Vi måste få med oss fler hela tiden. Vi måste engagera oss. Vi måste driva på. Så enkelt är det. Politikerna tonar ner retoriken och de kommer att lösa det här. Och ja, vad ska vi säga? Det här skuldtaket som vi pratade om då. Alltså, vi kommer att reda ut det här. Det gör vi alltid, säger då Mitch McConnell. Och enligt finansminister Janet Yellen kan USA nå skuldtaket den 15 december. Ekonomer varar för katastrofala konsekvenser för ekonomin om skuldtaket inte höjs. Men det har aldrig inträffat i USAs historia. Och det är väl inte osannolikt att någon gång kommer bli den första gången faktiskt. För det är ju trots allt så, det går inte att ha hur stora ackumulerade räntekostnader som helst i en ekonomi alltså. Nej, det går inte. Det går inte. Inte om det är ekonomin som ska skapa människornas överlevnad. Det går bara inte. Ja, och WHO naturligtvis, omikron, utgör ett, eller ja, vad ska vi säga? Varianten alltså. Den här nyaste, ja, den utgör en väldigt hög global risk. Och ja, vad ska man säga? Det är Tedros, va? Umeå. Ja, speciellt. Men ingen känner någon annan. Ingen inblandad, ingen planerar någonting. Och de har framförallt, ingen har låtit det här ske nu för att det här ska visas upp på det här viset, för att människor ska se. Det är inte så. Och det här är inte moronic. Nej. Det är det inte. Det är inte alls så alltså. En väldigt hög global risk. Ja, ja. Vi får väl se. Rättegången inleds idag i alla fall och ja, vad ska vi säga? Många människor och många medier försöker tagga ner det här och ja, som sagt, heja då på Ghislaine Maxwells fina vänner i det här. Systrarna Enbom, Barbro och Karin, deras pappa, Riksrevisionen. Och så vidare. Det här har varit fantastiskt. Vilken succé. Så länge. Vad bra det har blivit. Fina, fina grejer alltså. Svenskt. Värt att bevara. Svensk kultur. Ja, den som kommer säga att man ska bevara svensk kultur framgent, han riskerar att bli inlåst i andra länder eftersom han utgör en fara för sig själv och andra. Hur som helst, det är Tillväxtverket som administrerar stödet och kartläggningen och av det här, ja, coronastödet då. Man har hittat företagare med kopplingar till olika kriminella miljöer. Det rör sig om terrorfinansiärer, islamister, nazister, Hells Angels-ledare och andra gängmedlemmar och ja, kriminella miljöer. Jag undrar, ja, hur det är med det där om man räknar upp dem där. Om man tar då terrorfinansiärer, det var Swedbank, de islamisterna. De skapas uppenbarligen av, i grunden då, City of London-intressena och sedermera det gamla vanliga gänget då på Arsenalsgatan. Nazisterna, ja, vilka är det då? Nu ska vi se, ja, hur var det nu med statsoffentliga utredningen 99:20? Ja, det är de det också, ja, just det, precis, ja. Ja, ja, Hells Angels-ledare vet det fan om de har haft. Ja, det ska vara mega då kanske, men det tror jag inte riktigt. Men han, ja, sådär. I övrigt finns det väl rätt mycket folk som
tycker om att åka motorcykel liksom sådär och sånt. Och andra gängmedlemmar då. Och de här andra gängmedlemmarna, de här som håller på med Enkronchatt och så vidare. Ja, det är Rationalsgatan på dem också då i toppen. Fast det vet de inte om själva, men ändå alltså. Ja, det är ju konstigt att de hittar det här på en gång nu också. Ja, det är lite speciellt. De fick statligt coronastöd i alla fall. Sådär. Ny prischock på redan höga elpriser i Sverige och det fortsätter att stiga. Ja, det är väl som det är nu och det är ju inte mycket att säga om. Det måste gå den här vägen. Ilskan när världen stramar åt går emot WHOs ord alltså. Och organisationen säger om restriktioner ska genomföras ska det baseras på vetenskap och inte inkräkta. När omikronvarianten nu har upptäckts i flera av världens regioner så införs reseförbud så riktades här mot Afrika. Det är en attack mot en global solidaritet, säger Dr. Machidiso Moeti, regional chef för WHO i Afrika. Det kanske andra länder inte ska lägga sig i WHOs inre angelägenheter. Det känns lite bekant det här på något vis. Alltså. Det här är ju lite speciellt. Det här är lite speciell optik. Det gäller att skapa bilder. Folk förstår lite mer, kan koppla ihop lite ytterligare och så vidare. Dra egna slutsatser. Det här är viktigt. EU har lärt sig skrämmas men bugar för stormakterna och ja, vad ska man säga? Det kan ju vara omvänt också. Varför säger man om Carl Bildt att han är en liten hund med ett medelhundstort skall? Mm. Man verkar väl inte så stor om man verkar utan att synas. Då verkar man ju ingen alls. Ja. Ja. Om stormakterna har blivit exploaterade av de här som inte syns hela tiden. Hur skulle det annars kunna bli? Hur skulle det ens kunna bli på ett annat sätt? Nej, det kan inte. Jaha. Rebellgrupper Addis Abeba kommer snart att falla. Vem som fäller vad i det här återstår ju som vanligt att se. Och att det står i svenska medier behöver inte betyda någonting alls med förhållandet eller bäring på verkligheten. Men att det sker saker nu, det är helt uppenbart och det går inte att missa. Och det här blir en sagolik dramatik. Och på onsdag är inte jag avstängd längre på Facebook. Och då återgår allt till det normala. Men jag vet inte. Ja, vi får väl se vad som händer nu närmsta tiden här. Det här kommer väl bli. Det kommer bli intressant fram till jul alltså. Det måste man. Det blir som Guds änglar glåter som sa Emil i Lönneberg, va? Mm. Sådär. Jaha, och Europas telekomföretag vill att amerikanska techjättar ska så att säga finansiera kostnaderna för nätverken här. Vad är det här för fasoner nu då? Det har väl aldrig varit någon diskussion om vem som ska stå för det där. Det har ju alltid en och samma firma gjort. Det finns i 184 länder så det finns ingenting att diskutera om. Men varför börjar jag göra så här nu då? Det är något på gång alltså. Det är något på gång alltså. Det är Reuters. Vad konstigt, eller hur? Det är ju konstigt hur det här kommer sig. Och med det, kära vänner, så får vi nog anse att den här veckan har börjat. Och ni ska ha det största av tack. Fantastiskt. Och vad roligt det var i helgen att träffa er. Otroligt skojigt. Vad bra. Vad bra människor. Roligt, fint. Tacksamt. Enormt. Vilken känsla. Det var någonting där. Det kommer att bli bra. Eller rätt sagt, det kommer att bli ännu bättre. Och det kommer att bli så oändligt mycket bättre i vår omgivning. Så är det också. Med det så tackar jag för ert benägna bistånd och för att jag får vara med och göra det här med er, tillsammans med er. Och som sagt, tack för allt ni gör för oss. Och det är fantastiskt. Vi hörs väl på onsdag kan jag tänka mig, om det inte trillar ner något mycket sådär. Och ja, ha en trevlig måndagkväll då. Hej!